Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Tommy. Dagens film är Beetlejuice. Filmen i korthet. paret Adam och Barbara Maitland dör i en bilolycka och när deras hus köps upp av en excentrisk yuppie-familj från storstan så lockas de att ta hjälp av Beetlejuice, bioexorcist, för att skrämma bort den nya familjen Dietz då från huset. Ja, men det är bra summerat. Det är ju liksom en klassisk film som jag har sett ett antal gånger. Dels hur Tim Burton har byggt upp hela den där världen och den där staden med intressanta små karaktärer som han som äger den här hantverkarshoppen som är lite gammal och fortsätter prata medans huvudkaraktären går in för att köpa liksom någon pensel eller typ någon sån här typ färg av något slag. Och de känner ju varandra så att han lägger in pengarna i den här kassapparaten och sen får iväg. Så det är ju kul hur det börjar. Det är en mysig estetik det där med sån här lantaffär. Som alla känner varandra. Det behöver inte ens vara någon där. Man går ju bara in och hämtar det man ska och lämnar pengarna på bordet typ. Små så, du vet det. Men jag fick ju lite känslan av att den här hunden var lite evil när han hoppade av brädan. Ja, filmen har ju många sådana där små saker som yttrar sig nästan som en tecknad film. Det är liksom den logiken. Men det som jag säger, det här med lanthandeln och allt det här, att det är ett intressant sätt som filmen är uppbyggd som. För liksom inledningen, då har man en väldigt enkel, idyllisk miljö. Och så sen när de kommer tillbaka till huset då börjar det liksom att spåra ur. Liksom att det är en intressant vändning om man säger så, rent filmmässigt. Att man har byggt upp en miljö som sen vänds upp och ner. Bara som den här typ vad ska man säga, mamman, hon som är liksom lite designer och Delia. Och hennes designprojekt ser ju liksom lite udda ut, men det är ändå coolt på något sätt. Men jag gillar ju mest karaktären som Winona Ryder spelar. Dottern då liksom. Att hon känns ju verkligen som att det är lite så här tidigt, eller egentligen ganska sent goth-inspirerad stil. Ja, hon ska vara goth och det är ju Winona Ryder i en väldigt tidig roll som den här Lydia då. Och, ja, kul att se det. Jag känner ju igen henne mest från Stranger Things som man liksom kollar till dagens verk liksom. Ja, hon har ju varit med i flera filmer med Tim Burton också. Jag gillar verkligen Michael Keatons roll i Beetlejuice. Han gör ett fenomenalt jobb. Hans delivery av alla skämten är klockrent. Det var en ganska liten roll egentligen. Han har inte så mycket tid på scenen så att säga. Han är väldigt liten. Ja, i många scener. I den bemärkelsen, men alltså att för att vara titelkaraktären. Ja. Så han med väldigt lite. Han nämns ju mer än vad han syns. Då har han ju desto mer scennärvaro när han väl dyker upp också. Det är ju han har ju en karaktär som är liksom har ju en attityd som en sån typisk, ja, man kan för used car salesman, sån riktigt påträngande människa som ska liksom som hänger på en rakt liksom. Ja, men visst, ja. Inga boundaries där. Inga gränser. Nej, han är ju en sluskig figur där. Minst sagt. Nice fucking model. Ja, det var ju faktiskt en improvisation där. Han ropade ju åt någon som skötte rekvisitan, för trädet skulle egentligen inte välta. De behöll det i filmen.
faktiskt en hel del av hans dialog som är improviserad av Michael Keaton. Jag tycker ju Jeffrey Jones karaktär Charles, det är den som jag tycker minst om. Alltså han gör den ju bra, men det är den äckligaste karaktären i filmen tycker jag. Det är väl han som är designer då, typ. Eller vilken av karaktärerna var Nej, det? men nu sa jag fel. Det är Otto tänkte jag. Otto. Glenn Shaddix. Det är han. Jag sa helt fel. Han har ju väldigt teatraliskt framförande. Det och någonting jag läst att det ska liksom vara förstått att han är gay, men jag vet inte. Jag ser han mer som en liksom sån här, kan man säga, ja, storstadstyp. Liksom lite för fin för annat och samtidigt som man har det här paranormala intresset då, som blir relevant senare. Ja, men det var väl ungefär som dottern som sa, men du kan inte ens byta ett bildäck. Hur ska du kunna göra det här? Och det visar sig att han kunde verkligen inte göra det där. Han kunde starta det, men han kunde inte kontrollera det. En intressant scen det där, för att det är ju det är en scen med Maitlands gå igenom den här kontorsbyggnaden i livet efter detta. Och så finns det den här Lost Souls Room. Då har man den här städarna som konstaterar liksom att det här vill ni inte råka ut för. Och det är något som inte liksom är uttalat ordentligt, men den här ritualen som Otto gör, det är ju en exorcism. Det är därför de börjar vittra så där, som den här som var inne i det här rummet då. Att de börjar se ut som den. Just Charles var ju pappan där. Han gjorde ett bra jobb också. Men att han är där för att liksom ta det lugnt. Och liksom, jag är jättelugnt. Sitter och skakar med benen som en galning. Ja, han hade ju någon sån här nervöst sammanbrott enligt kollegan där i stan. Så att han är ju där ute för att lugna ner sig. Och så händer allt det här istället. Ja, man förstår ju liksom inte hur han kan orka med den där frugan som han har liksom. Alltså hon är ju helt galen. Väldigt intensiv konstnärstyp. Och då har hennes speciella skulpturer som är liksom väldigt också Tim Burton-stil på. Ja, jag kunde tänka när jag såg dem, Tim har nog gjort de här själv. Ja. Vilket gör det lite roligare att alla som ser dem trackar ner hur de ser ut genom hela filmen. Ja, vad är det han säger den här middagen? Att de har skött hennes grejer i flera år och det går bara i förlust. Så liksom att hon bygger bara grejer för att hon kan. Nej, men jag gillar ju miljön, hur det ser ut, speciellt i den där byn och sen när de är inne på det där kontoret som ska vara typ, vad är det, livet efter detta området och korridoren och allting där. Liksom det är ju väldigt snyggt gjort. Ja, scendesignen och kostymen i det här i filmen är ju riktigt klockrena. Jag gillar ju verkligen också alla, vad är det, maskerna som de kan slänga på spökena. Liksom alla spökeffekterna får den verkligen att kännas ännu mer som en tecknad serie typ. Ja. Liksom kunna dra ut sitt ansikte på det där viset, en så här väldigt klassiskt tecknad serie. Elastisk ektoplasma. Så jag gillar ju de här pappaskämtarna i den här filmen också. I'm pretty flat, right? Ja, just det. När typ karaktären som de ska följa efter när de ska träffa Judo. Hon som har hand om det hela liksom. Jag tror att hon är väl typ någon variant av boss där. Men hon sköter deras, alltså Maitlands liksom situation. De måste se som en social worker typ. Ja, precis. Det är hennes grej och ja, hon är kul också. Det är ju hon som var mormor i Mars Attacks också. Intressant smink där. Ja. Det är ju lite elakt där att tydligen att självmördare blir statligt anställda och måste hålla på i byråkratin. Men liksom att då har de sina markörer av det och Juno har ju som ett stort sår i halsen. Och det är väldigt häftigt hur de har använt ganska enkla specialeffekter för att se att när hon röker att det kommer upp rök ur halsen. Det tycker jag är väldigt snyggt gjort. Ja, just det. Och så receptionisten har ju handlederna. Ja, Ja visst. Miss Argentina. Mm.
Ja, men det är ju rätt bisarrt när man ser liksom hur de här olika har dött. Att det är liksom hon som typ har benen på ena sidan och så sen andra kroppsdelen på andra sidan av soffan liksom. Det är också rätt bisarrt. Ja, en sån här trolleriassistent som har blivit tusågad. Väldigt fantasifulla grejer där. Och så killen med en haj på benet. Och vad heter det, han ska ju bjuda en av huvudkaraktärerna på en cigarett. Och liksom sa typ, ja men vill du ha en cigarett? Han sa nej, ja. Då sa han typ, ja jag har försökt sluta röka liksom länge, men sen så fortsatte han ju röka typ. Ja, han sitter där och skakar och är liksom alldeles svart. Han har ju tydligen brunnit i sängen eller någonting. Ja, det var det jag tänkte också. Att han har somnat med en cigarett och så har han brunnit. Alternativt att han har typ tankat bilen och så har han fått bensin på sig själv medan han har rökt. Kommer att tänka på Zoolander. Ja. Och så har vi ju musik av Danny Elfman. Underbar musik. Ja. Han gillar sina trumpeter. Man fångar verkligen så temat bra. Han funkar bra tillsammans med Tim Burton. Men det är som du säger, han gillar blåsinstrument. Det hör man. Och så har vi ju custom design av Aggie Rogers. Som jag tycker också spot on. Själva Beetlejuice-kostymen är ju väldigt ikonisk med ränderna och allting. Ja, men det är också kul hur när de ska försöka ta hjälp av honom och de undrar om han är bra. Och så sen så han gör ju någonting och de ser det, men vi får inte se det. Men vi ser på deras ansiktsuttryck att det ser skrämmande ut det han gör. Så det är lite komiskt. Jag gillar den effekten så man får själv tänka ut vad det är för någonting. Och så den där sandormen som lever där ute i dem. Det är väl någon sån här parallell värld av något slag som de kliver in i när de går ut genom dörren. Ja, de säger att det är Saturnus. Men det är ju en av Saturnus månar då. Jag tror att i uppföljaren så säger de specifikt vilken månad det är. Det är kul därför att det är sån här stop motion då, den här masken som delas upp mun i flera segment. Jag saknar verkligen liksom den sortens specialeffekter. Det tar sån extremt lång tid att hålla på med stop motion. Men det är fräck. Alltså jag tycker om den. Den passar väldigt bra i skräckfilmer. För det är väldigt... Det ser så fel ut hur de rör sig. Och det lägger till liksom en läskig effekt. Sen har du återkommande Harry Belafontes Calypso-musik. Som är liksom en grej att Adam är en fan och han nyttjar det liksom i de här hemsökelserna. Så när de tar kontroll över middagsgästerna där. Ikonisk scen. Både den och slutscenen med Lydia. Jag tänkte på det med sandormen där. Var det bara jag som tänkte tillbaka på Dune i slutet? Nej, jag tänkte också på Dune. Jag var alltså Annan grej som jag tänkte på med ljuddesignen, det är ju den här exorcismen när Otho ska läsa upp den här versen. Att de lägger på en sorts filter på hans röst där. Och det är ju nästan som att man kommer tillbaka till som ett nästan 50-tals ljud. Intressant för att han har som en bra radioröst på det. Jag kan inte minnas att jag har hört den i några andra sammanhang, men det liknande saker har jag hört. Är det någonting som ni kan komma på som skulle kunna gjorts bättre? Eller övriga tankar? Mer Beetlejuice. Ja, mer Beetlejuice faktiskt. Det ska vara det då. Men annars tycker jag den är välkonstruerad. Ja, men jag är faktiskt beredd på att hålla med tanke på att det är ju ändå huvudkaraktären för själva filmen. Och det hade ju varit kul att se mer vilka galna grejer som man skulle kunna ha gjort om man skulle ha fått mer screen time.
Ja, det är ju lite såna här detaljer om hur hans situation fungerar. Han ska åkallas och spöken har särskilda regler i den här världen. Och även han påverkas av det. Så liksom att veta mer om de reglerna kan vara intressant. Så var det en scen som jag tyckte att det är ganska tydligt att de har klippt bort en grej. Och det är när Maitlands är på det där kontoret där, att de klagar över att de måste spöka där i 125 år. Liksom att den scen när de konfronteras med det är någonting som har tagits bort. Som det hade kunnat vara ett intressant utbyte, lite känslosam scen. Liksom, oj, måste vi vara fast? Vi måste göra någonting. Liksom, det är en scen som skulle funka i sitt sammanhang. Ja, det kan jag hålla med om. Liksom att man hade gjort mer av den scenen. Så, ja. Men. Kan ni komma på någonting mer? Nej, faktiskt inte. Ja, men då är det väl eventuella idéer till nästa gång. Vad sa vi? Kanske skulle Mad Max? Jag ser Mad Max Road Warrior. Vi har ju sett den förut, men vi gjorde ju aldrig någon podd för jag var inte börja med det. Så. Nej, precis. Det blir ju lite grann som en revisit med dels oss som har varit med från början och nya personer. Så då blir det liksom, då får ni ju liksom äntligen veta vad vi tyckte om filmen. Så att det blir ju kul för både nya och gamla lyssnare. Annars så har vi har ju pratat om Gremlins 2 sedan tidigare. Ja, vi måste se den i år alltså. Ja, men det håller jag med om. Tänkte det väl. Vi har väl några få veckor kvar innan avslutningen innan slutet av terminen. Ja, men jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Nej.